Förra veckan berättade vi om att badvatten vid de kommunala badplatserna i Köpings kommun samtliga har fått godkänt. Nu visar vattenprovet tagna på badplatserna i Arboga kommun, det vill säga Högsjön, Hällarna, Villagatsbadet, Kvarnsjön och Lungeboskär, att badvattnet även här är tjänligt. Vilket båda gott inför den pågående värmeböljan. Förutsättningarna för att öka godstransporterna på Mälaren till och från Köping och Västerås hamnar går sakta men säkert från klarhet till klarhet. För några veckor sedan gav Mark- och miljödomstolen klartecken till Mälarprojektet, vilket bland annat omfattar muddring av Mälaren och ombyggnad av slussen i Södertälje. Och så sent som igår stod det klart att de båda Mälarhamnarna väntas få ta del av 30 miljoner kronor från EU. 15 miljoner vardera för att under åren 2015-2017 fortsätta utreda och projektera respektive hamnar för att på sikt kunna ta emot större fartyg. Formellt är det EU-kommissionen som fattar beslut om pengarna den 10 juli. Först ska slussen i Södertälje vara klar, sen ska farleden fördjupas och som sagt ända fram till Köping. Sen tillkommer det ytterligare en sak och det är Hjulstabron som idag är för liten för de här tänkta större båtarna. Och när den byggs om, det vet vi inte ännu. Så att vi kommer sen då att naturligtvis planera investeringarna utifrån den takt som behövs för att ta emot de större båtarna. Och behovet av att frakta gods på Mälaren växer sig allt starkare. Beräkningar visar att befolkningen i Stockholm-Mälarregionen väntas öka med drygt 1,5 miljoner invånare fram till 2050. Och godstransporterna väntas under motsvarande period öka med ungefär 60%. Det redan hårt ansträngda vägnätet kommer behöva avlastas för att undvika infarkter i framtiden. Redan idag känns det ju som att vägarna är drabbade av infarkt många gånger, inte minst E18 mellan Köping och Västgärdra. Och dessutom är det ju så att sjöfarten finns ju där redan. Och det, när det gäller vägar och järnvägar och sånt, där måste det ju till nya investeringar och man måste bygga nya vägar så att säga och nya järnvägar. Men vattnet finns där och farlederna finns där även om de behöver justeras med djupgående och sånt. Så att egentligen så skulle man ju redan idag ha lagt över mycket mer på sjöfarten. Men med de här stora investeringarna som är på gång så kommer möjligheterna att göra det att öka betydligt. Nordkalk i Köping är ett av många företag i regionen som är beroende av Mälarsjöfarten. Varje år görs ungefär 70 anlöp till hamnen och ungefär 350 000 ton material fraktas sjövägen. Nordkalk ingår tillsammans med flera stora företag i regionen i nätverket Mälarlogistik. Det bygger ju på att man ska kunna utnyttja Mälaren mer eftersom det finns mycket, mycket mer kapacitet då att få gods in på med fartyg, sjöfart. Och det är ju dels viktigt då för oss som redan utnyttjar den att vi blir fler så att vi har en garanti för att det fungerar även i framtiden. Men sen är det ju rent miljömässigt och trafiksituationsmässigt en enorm potential att utnyttja det för att avlasta väg och järnväg. Och det är ju själva huvudsyftet med den här gruppen. Vad betyder Mälaren för ett företag som Nordkalk? Det betyder allt kan man säga. Utan båttransport in med material så har vi nog väldigt svårt att driva den här verksamheten. Mälaren har en outnyttjad kapacitet som sägs motsvara en sexfilig motorväg. Och skälet till att göra de stora investeringarna i sjöfarten är flera. Inte minst alltså ur miljö- och trafiksäkerhetssynpunkt. Ett fullastat fartyg motsvarar exempelvis 300 lastbilslaster. Vi kan ju se redan idag de armador av långtradare som går på våra vägar och det handlar ju både om att man om miljö, klimatfrågan och det handlar också om trafiksäkerhet. Så att ju mer vi kan sköta med sjöfarten och transporter den vägen desto bättre både för miljö och säkerhet. Material som kommer in den här vägen kommer ju väldigt nära slutanvändarna från materialet så att du får korta ju då den här vägtransporten. Mälarhamnar har räknat på en sammanlagd investering på i runda tal 2 miljarder kronor varav Köpings kommun är tänkt att stå för ungefär 700 miljoner kronor.
Elisabeth Salomonsson menar dock att 400 miljoner kronor är en mer korrekt summa. Ett lägre alternativ då handlar om att göra investeringar så att hamnen kan fortsätta med den trafik man har idag. Och sen finns det ett mellanalternativ som gör att man kan utveckla hamnen och klara att ta emot de större båtar och allting som behövs. Och sen finns det ett, ska vi kalla det för, lite lyxvariant, om jag får uttrycka mig så. Vi har gemensamt, och då var även ledning från Mälarhamnar närvarande, vi har gemensamt kommit fram till att det här alternativet som ligger runt 400 miljoner, det är det som vi jobbar vidare med. Och i sammanhanget så måste ju också Mälarhamnar arbeta på att kunna visa att hur man också ska se till att trafiken ökar, att man får in mer intäkter som i sin tur kan betala tillbaka de här investeringarna. För det är ju inte avsikten att det är skattepengar i förlängningen, utan avsikten är ju att investeringarna ska betalas med avgifter, med arrenden och med hyror. En viss projektering har redan påbörjats, men någon tidplan är ännu inte fastställd. Men Mälarprojektet som inleddes redan 2011 är på sikt både ofrånkomligt och nödvändigt och är även en del av de transportpolitiska målen som riksdagen fattade beslut om för 6 år sedan. Stort, mycket pengar, men vi hoppas också att det ska bli till stor nytta för både näringsliv och invånare i vår region. Hela 40% av eleverna i årskurs 9 upplever att de inte har något inflytande i skolan och att intresset för skolarbetet är mindre jämfört med de som upplever att de kan påverka. Lika många elever uppger att de heller inte har inflytande över undervisningens innehåll. Det visar Skolinspektionens skolenkät som genomfördes under vårterminen 2015. Resultaten visar att elever som har inflytande upplever skolarbetet som intressant och roligt och att skolarbetet stimulerar dem att lära sig mer. Dessa elever känner dessutom att deras lärare får dem att tro på sig själva. Skolenkäten besvaras av drygt 150 000 elever, föräldrar och pedagogisk personal. Och Köpings kommun var en av 62 kommuner och 55 skolföretag som ingick i undersökningen. Skolenkäten ingår i Skolinspektionens regelbundna tillsyn och görs en gång per termin på cirka en fjärdedel av landets skolor.